kärnorna för mig. Men det här är ingen kärna, så. Sen är det din nu, va? Pappa. När ni hör denna låt kan ni lätt efteråt sjunga med i vår sång. Den är lika var gång. Om ni lär tralala vet ni hur. Vi var på turné. Agneta Fältskog, Marianne Kock, Bertil Bertilsson, Sten och Stenlis och Nilsmens orkestrar. I 3 veckor reste vi runt i Skandinavien. Efter 2 hektiska repetitionsdagar var vi på väg mot premiären. Vi började i Skellefteå. Ibland var vi tvungna att göra ett uppehåll för tankning och för att sträcka lite på benen. Då smakar det gott med en kopp kaffe. I vår sång, ja den är lika var gång. Om ni lär tralalala, vet ni hur den ska vara. För den är bara så, ja det kan alla förstå. Och du behöver inga ord, för varje människa på vår jord kan det språk som sången lär. Åh, det är la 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 la, ja, sjung med oss. Oh, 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 oh. La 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 la. Ibland var stämningen nästan pinsamt hög, som ni hör här. Hallå Marianne, hör på mig, varenda kar är så. Det gäller att hålla ordning på räkenskaperna också. Stora som små. Marianne tycker att kaffe och en mazarina 2,75 är värt att notera. Per har också siffror värda att notera. Ska vi se. Debet är en stycke flygmotor av 44 656 riksdaler. Försenad leverans, driftstopp 12 650 kronor plus landningsavgifter. Plus bensinutgifter 2 660 kronor. Jag sa hallå Marianne, hör på mig, varenda kar är så förtjust i dig. Men jag Marianne, jag älskar dig. Så hallå Marianne, kom till mig. Jag ser din bild framför mig här
Och var jag går och var jag är så drömmer jag om dig, åh Marianne. Du är perfekt från topp till tå, med lingult hår och ögonblå. Du lämnar aldrig hjärtat någon ro. Så säg hallå Marianne, hör på mig. Varenda kar är så förtjust i dig. Men jag, Marianne, jag älskar dig. Så hallå Marianne, kom till mig. Så hallå Marianne, kom till mig. Så hallå Marianne, kom till mig. Nu är det långt kvar. 76 kilometer till Umeå. Vad är det som hänt med Anna-Greta? Minuterna före entré. Vi inspekterar scenen. Alla detaljer går sig igenom en sista gång. En lätt nervositet gör sig påmind. Kort sagt, det är premiärstämning. När hon kommer alla börjar pissa. Hon talar inte med en själv. Alla undrar av vilket skäl. Man frågar, ger hon svar med att stillsamt le. Hennes blick är långt ifrån klar, det kan vi alla se. Tänk om alla nu ändå fick veta vad det är som hänt med Anna-Greta. Hennes förklaring kanske är att hon helt enkelt blivit kär. Veta vad det är som hänt med Anna-Greta. Hennes förklaring kanske är att hon helt enkelt blivit kär. Blir man det? Jag går ju snart sen när bussen och pappa. Ska checka upp allt. Har vi smäck med min rumma? Jag vet inte vem som är. Måste väl vara dina? Är det jag som är då? Är det jag? Stör inte en konstnär i arbetet. Vi går hem på det. Nej. Thank you. Thank you. Nej! Nej! Det var inte bra. Det var bra. Det passar. Nej, här är jag. Är det jag? Ja, det är du. Ja. Thank you, thank you. Thank you. Bra i den färgen du. Mm. Det är chatte. Ja! Ja. Så där ja, det var bra det här. Ja. Har ni fyra, tre? Är du? Var du nervös då? Hon kallar oss The Brains faktiskt. Vad är detta? Mm. Alltså, inte ett enda... 9-0 va? Inte... 9-0 ja. Inte ett enda. 9 plus 9 gör 18. 18-0 sammanlagt. Vi går ut snart.
De är väl här snart. Vi kanske ska sluta spelet. Ja, men vi borde ju åtminstone ha gått hem två. Tango, kan vi ge dig vår spa du, va? Alltså det är så det gått till, va? Ah! Missade det sista där. Han tog hem alla lir, va? Javi Chuva, regnet stilar ner. Javi Chuva, bara regn jag ser. Nu jag står om minst den tiden då du min kärlek vann. Och varje dag var fylld av sol tills du gick och solen så försvann. Nu är jag så ensam men kärleken finns kvar. Jag vet jag aldrig glömmer dig och det som en gång var. Och det känns så svårt för mig att vara här och ensam utan dig. Och det känns så svårt för mig min vän, så här i regnet utan dig. Javi Chuva, regnet stilar ner. Javi Chuva, bara regn jag ser. Trot eller inte, varje morgon störtade sig dessa oförvägna gossar ut i naturen för en stunds fysikaliska övningar. Nu jag står och minns den tiden då du min kärlek vann. Och varje dag var fylld av sol tills du gick och solen så försvann. Nu är jag så ensam men kärleken finns kvar. Jag vet jag aldrig glömmer dig och det som en gång var. Och det känns så svårt för mig att vara här och ensam utan dig. Och det känns så svårt för mig min vän, så här i regnet utan dig. Javi Chuva, regnet stilar ner. Javi, Javi, Javi Chuva, bara regn jag ser. Javi Chuva, regnet stilar ner. Javi Chuva, bara regn jag ser. Marianne älskar matlagning. Hon smet alltid ut till kocken i köket för att få lite nya tips. Bäva månde Gösta, hennes man, när hon kommer hem med det här receptet. Gräng. Vad ska det här bli? Nu ska det bli en gratängsås. Vi ska ha en gratinerad kött. Nej, hey, vad ska och det här? Skysås. En brun sås som vi ska ha. Vi slår över köttet när vi serverar det. Kom snart igen, min liv.
Mellan varje vers, va? Det är på mitt i verserna, alltså. Som mellan. Leonardi! Kom hit. Kom hit. Spela. Spela gitarr snabbt. Ta ett, vi ser. Vad är det? Vänta, vi ser. Spela den in, Devin. Och så tar du ett C-maj, exempelvis. Nej, F-maj. Får vi se. Du ska dra sådär så att det blir sån här. Nej, jag tycker inte jag. Ta lite försiktigt. Det är för hårt. Smyg in liksom. Det ska vara som bossa nova. Nej, det ska vara sån här åttondelar, vet du. Det är väl låten. Jag tittar till höger, och jag tittar till vänster, och ser samma flicka på båda sidor stå. Jag vill inte skiljas från någon utav dem, men frågar mig ofta så här, hur ska det gå? För de är tvillingar lika som bär. Ja, de är tvillingar lika som bär. Så inte undra på att jag i dem båda är kär. Ja, de är tvillingar, tvillingar lika som bär. Oh. Det börjar i lördags. Det börjar i lördags. På dansen i parken. På dansen i parken. När båda bjöd upp mig till kvällens sista dans. Wow, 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 wow. Vad skulle jag göra? Vad skulle han göra? Vem skulle jag nu välja? Vem skulle han nu välja? Tog... La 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 la. På turné får man jobba på många olika slags scener, i konserthus, i ishallar, på restaurangscener eller som här, i ett litet skåp på väggen. Bättre sent än aldrig, det är alltså dags att bege sig över till en affär.
6,80. Oj. Min farbror Jonathan, han är en riktig man. Han tjusar flickorna och gör något olala som ingen annan kan. Min farbror Jonathan, här har ni tidens man. Om ni får honom se så ska ni bara le mot den gamle man. Han kommer ibland med käppen i hand. Att han är en snobb, det ser man. Han är 72, han har inget hår. Och tänder, det har han inga. När tjejerna ser att han går och ler, då skakar de först på huvudet. Men efter en stund, de vänder sig om. Oj, oj, vilken gullig gubbe. Min farbror Jonathan, han är en riktig man. Han tjusar flickorna och gör något olala som ingen annan kan. Min farbror Jonathan, här har ni tidens man. Om ni får honom se så ska ni bara le mot denne gamle man. Jag minns en idag, en gång när han sa, om jag skulle ta och fria till bruden jag såg på stranden igår. Jag tror att hon heter Pia. Jag skrattade och sa, nej skäms gamle kar, hon vill inte ha någon gubbe. Då log han och sa, men mig vill hon ha, för jag är en riktig snubbe. Min farbror Jonathan, han är en riktig man. Han tjusar flickorna och gör något olala som ingen annan kan. Min farbror... Bär är inte rolig bara på scenen. Han är en outtröttlig underhållare för hela turnégänget. Anna-Greta Persson, jag sätter mig på stolen bredvid er. Och under tiden som jag gör det så tänker ni på vilken skiva ni vill lyssna till. Vad kan det bli då? Ja, jag skulle ju gärna vilja höra Sten och Stanley faktiskt. Det skulle jag mycket gärna vilja. Det är lite lokalpatrioter här och där i landet. Söderhamn var det likadant. Ja, men det är väl trevligt. Jan Malmsjö har inte funnit in den. Nej. Annars skulle det gå bra. Jag sitter här nu och försöker få er fram Jan Malmsjö, men det lär inte gå tydligen här. Men ni ska få, vad är det som pinglar då? Ja, det är faktiskt, jag pinglar, ja, det är mitt armband här, det sitter här, det fick jag av min man i födelsedag förra året. Jag ska passa på att hälsa till honom förresten, han arbetar just på en annan fabrik här borta. Jag hoppas vi ses ikväll. Skåne! På den plats man är fött, ja där trivs man mer än bra. Om jag var från Luleå, Umeå eller Borneo, självklart där en svagga stått, är det bara gott. Vore jag en schysst kines, självklart vi vill vara ris. Men jag trivs där det kan få sig svart soppa och gröd. Ingenting går upp mot gamla Skåne. I Landskrona, där är det toppen tycker jag. Ta tre skivor på en gång.
Ibland höjs starka röster för att vi ska stanna och ta en rökpaus. Herrarna till vänster och damerna till höger. Helsingborg hade vi några timmar på oss innan vi skulle börja. Nilsmen var redan i full fart med att repetera. We'll be right back.
följa med i min blommiga ballong. Kom, visst vill du det, kom följ med mig på en gång. Vi kan driva kring bland stjärnorna, blott du och jag, och ha det bra. Grön i min blommiga ballong. Vi kan sjunga när vi svävar fram, blott du och jag, och har det bra. Skymningsljus och hittar stjärnor som visar vägen. Och när du finner då att du älskar mig, i molnen kan vi klä oss när inte någon kan se oss. Kärleken finns här i min blommiga ballong. Upp i himlen där, i min blommiga ballong. Om du tar min hand så flyger vi bort, du och jag, och har det bra. Och så direkt efter sista föreställningen in i bussen. Vi har en lång resa framför oss. Vi ska till Norge. Tönsberg nästa.